Jag har gått på diet nu i en och en halv månad ungefär, lite till och från och så vidare, för att fucka upp den här dieten då på en dag idag. Så här ligger till. Jag har gjort två gånger tidigare, käkat en burgare varje timme i 12 timmar. En i Sverige för typ 4-5 år sedan, en i Dubai lite ett och ett halvt år sedan, typ lite över ett år sedan. Idag ska vi steppa upp det där och vi ska köra en burgare varje timme i 24 timmar. Så här ligger till. Vi befinner oss just nu i Stockholm, vi är på Östermalm, vi är ute på BAP. Kanske Sveriges bästa hamburgare. Jag tror fan det är det. Och vi kommer börja här och vi ska åka till Skåne idag. För vi ska vara där i typ 4-5 dagar. Och dra till Danmark och så vidare. Vet. Adrian bor där nere, vi ska hänga med han. Du vet, det är en klassiker att vi drar till Skåne varje sommar och hänger där i alla fall en vecka. Ish. Så jag tänker att vi kör liksom en hamburgare varje timme på vägen ner till Skåne. Och sen kommer vi självklart fortsätta det. För jag ska göra 24 timmar. Det är målet i alla fall. Sen när vi klarar det, jag har ingen aning. Om ni är nya får ni gärna prenumerera på kanalen. Glöm inte att tumma upp där om ni gillar det och så vidare. Och kommentera om ni tror att jag kommer klara det eller inte. Jag har ju faktiskt klarat en burgare varje timme i 12 timmar de tidigare gångerna. Så det här är dubbelt så mycket, så jag vet inte. Men vi startar igång det här kalaset i Stockholm. Och i Stockholm kommer vi käka på BAP. Så vi ska in här nu och beställa. Klockan är 11.43 just nu. Det är lördag den 8 juli. Och min tanke är att jag startar igång det här kalaset vid 12.00. Så vi går in och beställer en burger. En burger. Häng med. Det jag då beställt är då en V2. Självklart. En 160 gram. Jag måste ju tänka lite taktiskt här nu. Det behöver ju vara en hamburgare, men det behöver inte vara liksom en dubbel patty och du vet massa fries och lite grejer, utan vi är bara ute efter hamburgaren. Tanken är att jag ska försöka stanna på olika ställen också varje timme. Det kan bli svårt, men jag ska försöka göra så gott jag kan. Men här kör vi i alla fall en 160 grammare, V2. Den är ju vanligtvis dubbelpuck, 200 gram. Så vi gjorde den 40 gram mindre. Inte helt så skillnad kanske, men det är någonting i alla fall. Så nu inväntar vi. Burgare nummer. Då kör vi igång. Åh, nu snackar vi. Hör låten. Do you remember? Jag kör. Jag käkade som fan i natt alltså. Typ halv två i natt. Det var en dålig idé. Men jag har gått på death. Typ så att en och en månad ish. Vissa dagar har jag ett fusk här och där. För att missa några grejer. Men ja, vad är det? Min magsäck är inte så jävla stor just nu. Den är liksom. Jag har inte töjt ut det på något sätt eller. Det kan bli svårt. Men första början är nere. Vi ska inte snacka mer om det, utan vi bidrar. Vi åker vidare. Så alltså, jag har ju skrivit en lista här i ett dokument. Nu ska vi till Nyköping 13.00. Vi ska till stället som heter Vipsgrillen. Så det kommer bli riktigt nice. Alltså det här, jag har ingen aning hur det kommer bli. Men nu fucking kör vi, häng med. Nej, det ser stängt ut. Eller? Nej, det sitter bort. Nej, det är fort där. Åh, kolla vilken gammal GB-gubbe. Jävlar, det här är ett retroställe. Här går det rykten om att det är de här frysbuckarna, du vet. Fotbollskups början. Och det är jag jävligt taggad på. Så jag tänker att vi går in och kollar. Hej. Jag ser puckarna. Det är en klassiker sedan 1964. Har jag rygglök eller? Ja, lite grann. Alltså, jag är riktigt jävla svett. Det är lökigt. Tjena, jag vill beställa en ostburgare, 90 gram. Allting går. Ja, vi kör allt. Alltså den här gamla GB-gubben, det säger ju allt. Alltså han är typ, fan, han är fan 60 år gammal nu. Det här var ju coolt. Det här man köper Juggernaut till Cold Zombies. Kommer in här och hör Gyllene Tider liksom. Det är... Ja jävlar, har vi någon mynt? Har vi någon mynt? Funkar den här? Har du mynt? Funkar nog inte, tror jag inte. Nej. En sån här vill man ha i sin framtida mancave, eller hur? 100%. Alltså, cigarrsoffa, feta högtalare, en jukebox. Det var ju lite kö grejer från Stockholm hit, men nu är klockan 13.55. Så det är liksom, jag måste käka in den här timmen bara, så jag har 5 minuter på mig att smälla i mig den här. Här har vi början i alla fall. En ostburgare tog jag. Jag är helt arg. Det är fucking nice. Jag skämtar inte. Nej men alltså, där, jag får tb-känslor. BAP hade ju sån här börja på sin meny för några månader sedan. Månadsburgare som skulle vara sån här, du vet, gammal klassisk burgare. Och det är fan exakt den det smakar. Det är... Jag har bara massa tb-känslor. När jag käkar den. Nej, det här är... Oh, ja. du, vi jobbar ju mot klockan här, kommer jag på nu. 56. Då har vi den. Börja nummer två. Tog typ 2-3 minuter. Nice.
Då är vi klara här i Nyköping. Nu ska vi vidare till Norrköping. 90 grammar, alltså det var ju som att käka en cheeseburger liksom. Det var en cheeseburger men mer liksom en donken cheese. Nej men alltså så här, jag tänker att jag ska ranka varje ställe lite också. Alltså det här är ju liksom, det är lite unfair att liksom jämföra det här med en liksom lyxig smashad burger och sådär. Det här är ju liksom, de har ju ett helt annat stuk här. Men alltså, fan, jag vet inte, den får väl en, ur ett gammalt perspektiv får den 6 av 10. Vad skrattar du åt? Vadå? Då är vi vidare. Tja, nu är vi i Norrköping. Vi ska kliva in på en Bores restaurang, hamburgerrestaurang. Fun fact om det här stället är att jag roastade den här restaurangen när jag käkade på den i Bålsta för typ ett år sedan någonting. Och så fick jag ett mejl skickat av dem att de var jätteledsna över att de fick den här reviewen av mig. Alltså inte liksom arg utan bara genuint ledsna och typ fan vad synd att du inte gillade liksom, vad tråkigt liksom. Kan vi gottgöra det på något sätt och så vidare. Så nu ska vi in här och kolla om det är bättre i Norrköping, så det ska bli intressant. Vad som händer? Garganellmusik. Ja, burgare nummer 3. Klockan är så mycket som 14.42, så vi har ungefär 18 minuter på oss att gå in på Bores, beställa burgaren och käka upp den. Det löser vi. Det var ju nice entré ändå. Det var ju fan spin the wheel här. Ska vi snurra på hjulet? Tjena! Tja. En burgare jag är sugen på. En burgare? Lite käk. Yes sir. Hur får man snurra på hjulet? Vad kan man vinna någonting där? Nej, inte vinna någonting, men du kan få en cool shot. Okej. Okay. Aha, okej. Okay. Jag kör bil. Det blir... Jag kan ta ett. Okej. Okay. Okay. Fireball! Vår coolaste shot är hjälmshot. Vad är det för? Då får du en sån hjälm. Tar shoten, får smash på huvudet. Ja. Den är cool. Ja, men kör den, Oskar. Kör! Ja, nej, men du, jag kör ju bil. Ta en shot. Ta en jävla, det blir kul. Ska ni ha en shot? Alltså, varför inte? Ja, vi kör det. Men vi måste köra. Okej, jag vill ha typ den minsta början ni har. Ja. Ta Fireball. Välj, alltså vad som helst förutom gin. Helt ärligt. Då kör vi Fireball. Den är bra. Den är bra. Det är bra grejer. Så jävla vidrigt. Klockan är inte ens 15. Det var en största shot. Ja, men det är en sexa sa vi. Klockan är då 14.48. Och nu är det shots. Sådär. Kan du slå lite försiktigt kanske? Nej, nej, nej. Kör som att det är... Nej, alltså nu har jag hjärtklappning. Ta i allt för hållet. Den här är... Se hur stor den här är! Alltså det är bara shotglaset som finns. Det där är... Okej. Vänta, du tar shoten, sen du böjer den ner. Okej. Okay. 1, 2, 3, kör! Vänta! Ja, men det är bra! Fint! Snyggt! Nej. Det där var inte löst. Det var det visst. Kul att det var en sån smash-grej också. Ja. Ta en shot också. Jag jobbar. Hur håller man? Så. Och sen bara dusch. Inte med båda händerna. Och sen bara dusch. Ja. Kommer du, alltså får jag ta i? Ta i. Jag är still. Oh, jävlar flott. Ta i. Okej. Var det hårt? Lite. Men med alkohol skulle den här vara wow. Yes. Heja, heja. Alltså det här kommer bli en sån jävla stressig video. Nu är klockan liksom, klockan är 55. Jag har 5 minuter på mig att smälla i den här racken. Nu kör vi. Vad tog jag för burgare? Minns du? En cheese eller original? Något sånt här tror jag. Rejält bra där. Nu flyger vi. Det var inte samma burgare som jag tog förra gången när jag blev besviken. Men det var bra faktiskt. Det var det. Mm. Senap. Ketchup, no hamburger dressing. Sallad där. Lök. Jobb mot klockan här. Känns det då? Jo, ja. Men lite grisig. Det blir nice med lite gris. En minut. Du får hålla upp det. Typ en minut. Okej, okay, så det är bra. Nu är vi på 3 bara. 21 börjar kvar. Det är bara 21 börjar kvar. Ja, men det här är lugnt. Det är lugnt. Det löser vi. Inga problem. 3 börjar. Då simmar runt i kargen. Känns bra i systemet. Nu ska vi vidare till nästa ställe. Nästa ställe är Jönköping va? Mjölby. Mjölby, det här blir bra. Jag älskar Mjölby. Det är jättenice ställe. Jag ska gå på toa. Alltså vet du, det var lite som att käka luften alltså. Det kändes liksom ingenting. Jag blev nästan typ mer hungrig av att käka. Det lät det jättekonstigt. Men det är bra. Det känns jävligt bra. Lite energy och så vidare. Så det, ja, men det är bra. Nu landar vi i Norrköping. Norrköping! Ha det så bra. Vi ses. På återseende.
All right, hörni, så här ligger till. Det är lite stressigt moment här nu. Vi är framme vid nästa ställe om 18 minuter. Och det är, vi ska till Djureskog i Mjölby. Vi är framme 15.52. Alltså, vi måste käka den här början innan klockan slår 16.00. Så vet inte riktigt hur vi ska lösa det här. Så jag tänker att jag ska slå en signal här nu till Johan Djureskog och kolla om han kan göra den början redo här. Hej, välkommen till Djureskog. Du pratar med Arvid. Tjena! Samuel här. Fan, kan man beställa en hamburgare? Nej, tyvärr. Vi har tyvärr stängt för tillfället på grund av tekniska problem. Går det inte att köpa burgare hos er? Nej, tyvärr. Och sen vi har en app annars som man kan beställa med. Vi tar inte emot via telefon normalt vis heller. Ah, vad finns det burgare i närheten av er? Alltså, vi har ju McDonald's och Max och KFC och Burger King. Det finns allt. Ja, ja. Ja, nej, men jag ber så mycket om ursäkt, tyvärr. Nej, men du, det är helt okej. Det är jättelugnt. Ja. Men jag får gå till en konkurrent helt enkelt. Ja, det gör det. Du får det så bra. Ja, men det är samma, hörru. Hej, hej. Här då på det. Tjo. Det där var ju inte det vi ville höra, men... Ja, vi får springa in på en KFC, Donken eller Max helt enkelt. Fan, vad hade de för problem som? Vad sa de? Tekniska problem. Det är sånt bara SJ och SAS. Ja, men det är tekniska problem i köket. Grejen, jag ville testa olika restauranger på vägen. Jag vill inte bara liksom käka Donken eller Max och så vidare. Det ska ju helst vara olika. Det kan bli svårt. Någon gång kommer det bli typ kanske Donken 2 eller 3 gånger i den här videon och så vidare. Men försöka hålla en så bra variation som möjligt. Det tror jag är roligt att testa olika grejer. Okej, jag får bestämma mig nu här. För grejen är så här, vi ska till en liten så här food court ställe liksom, om man säger så. Så det finns Max där, Donken, KFC och Djureskog. Alltså alla ligger bredvid varandra liksom. Så vi får bara dra till någon av de andra tre, tänker jag. Så vi är framme om 15 minuter och sen har jag 8 minuter på mig att springa in, beställa och käka den. Vad går snabbast? Typ en Donken cheese tror jag typ, eller? Mm. Jag tror fan det blir det. Mm. Ja, det blir bra. Nu gasar vi. Tjena, jag vill ha en cheeseburgare och en vatten. Det här är ju en dag i min vardag, va? Att man jobbar mot klockan. Det är så vi rullar. Hej! Tackar. Okej, det gick snabbt och det gick bra. Fan vad grymt. Okej, ja men nu kör vi. Det här är istället för Djureskog nu. Klockan är 53. Ja, där har vi den. Så bra, nu kör vi. Ja. Jag gillar ju inte Donken cheese. Alltså jag är svår för det. Efter var 2016 när jag mixade cheeseburgare med vatten när man sa Alpstig och skulle dricka det. Efter det är jag lite ärrad av cheeseburgare, men det funkar. Vi ska ta ett varv i potatisrondellen. Det gör man med det i Mjölby. Här har vi den här framme, kolla på den. Det tillhör. Så det vi nu kommer göra här är att vi åker ett varv här. Spanar in på täten och bara ger en lite kärlek, visar lite respekt. Så där ja, vi är här, vi är Mjölby, vi käkar en cheese. Fint. Och nu får vi åka ut härifrån. Nu drar vi vidare, nu ska vi till Värnamo. Mot Värnamo. Jönköping. Är det Jönköping nu? Jönköping, okej. Okay. Får man käka med att man kör bil? Kan man skriva för det? Nej, så länge inte stör körningen. Det är 6 minuter till godo. Det är perfekt ju. Så, nu flyger vi mot Jönköping. Då är vi Jönköping. Det är på Badabing. Här har man ju käkat lite innan. Det var ju bara någon vecka sedan man var här. Det var ju Dreamhack. Tjena! Tänkte käka lite. Det är ungefär en kvart på oss att de ska göra början. Och jag ska äta upp den. Så vi jobbar verkligen mot klockan här nu. Vilket är jobbigt. Alltså allt det här orsakades ju av ett problem. Och det var för att det tog längre tid än förväntat att åka från Stockholm till Nyköping för att lite kör, vi var små vägar och så vidare. Och det har bara fuckat upp processen på vägen nu. Så jag tror nu kommer det alltid vara så att vi kommer att jobba mot klockan. Alltså extremt mycket nu framöver här. Men det får vara så. Här framför mig har vi en kossa. Det vi då har beställt här nu, det är ju då lite av brisket. Lite av nacken skulle jag ändå vilja säga. Och sen har vi väl, vad har vi mer då? Vad har vi mer? Alltså det beror helt på vad man kör för blandning. Men jag antar att de kör lite brisket. Det är ingen flank här inte. Jag vet inte vad de kör på någonting. Men det är Badabing i alla fall. Badabing i Jönköping. Bra käka faktiskt. Det är riktigt nice här. Hur mår vi i kaggen? Vi mår bra. Vi mår jävligt bra. Checkat 400 stycken. Det känns bra. Vi pallar mer. Jävlar skynd oss här. Är vi live här nu? Är vi igång? Okej, här har vi början. Sitter Badabing. Det här är roligt. Jag tycker Badabing har ett jävligt bra bröd. Nu ska jag berätta för er varför. Ni ser den här.
studsmatte-tekniken. Det gillar vi. Bra fluff. Det är ingenting. Inte ens en ostskiva på det. Vi kör på det här då. Var det du som beställde med? Han frågade, vill du ha lite mindre på den nu när du är på dieten? Du bara... Diet? Ja, okej. Det hade varit nice med lite ost där bara. Och typ senat ketchup. Ta din shop nu, vad är för shop? Det var inte jag som beställde. Jo, jag har det också. Det är Fireball. Jag ska käka en burgare i varje stad. Tyra ska ta en shot i varje stad. Nu fucking flyger vi. Jag kan slå dig i huvudet. Ja, då var jag som tabbade mig. För jag ville ändå ha lite ost. Hur var din? Den var bra. Ja. Mm. Femte va? Detta är femte, ja. Det är bara 19 kvar. Bra. Kul. Nu lär vi vidare. Tack Jönköping för denna gång. Nu ska vi till... Är det Värnamo nu? Vi ska in på en max. Okej. Räkna ner. 3, 2, 1. Skål. Bra. Jag är ut på själv. Du ska ut ikväll. Jag ska inte ut. Du kan lika gärna börja föra. Jag började innan 15. Kagge mår bra. Kagge mår bra. Som sagt, nu ska vi åka vidare till Värnamo. Jag har bråttom också. Vad säger du? Jag har bråttom också. Ja, vi är jävligt bråttom också. Den där jävla klockan som vi alltid jobbar mot. Det är fan inte lätt alltså. Tjena, tjena. Jag vill ha en cheeseburgare. En liten cheese. Vi är i Värnamo nu, gos folk. Vi kör driven här på Max. Som sagt, vi jobbar mot klockan återigen. Det är typ 15:e gången jag nämner det nu. Och sover där bak. Jag tror den här shotten vann över henne. Men vi mår bra. Vi mår jättebra. Det här blir en sjätte början. Tänkte sätta vi halvvägs då, men vi 24 börjar komma på. Det är inte 12. Så det är lugna puckar. Tjena, tjena! Är det inte folk där? Det är koningen inne på Max alltså. Det gillar vi. Återigen bara 3 minuter på dig att käka upp den här nu. Ja, det är så då. Nu kör vi Max här då. Vad tog jag? Jag tog en cheese typ. Så det är nice. Ja, nu kan vi käka den. Okej. Alltså Max gör fan bra skit alltså. Jag såg ett spicy avokado tillbaka. Det är jävligt roligt. Det var inte igår man käkade den. Men vi ska till Markaryd nu. Och där vet jag faktiskt inte vad vi ska äta. Men vi ska äta någonting. Det är sol och det är regn. Det är blandat. Varmt som fan. Kaggerkänslan, hur mår vi? Sjätte början. Vet du vad, det är lugnt. Det är chill. Alltså de här är ju helt lugna. Jag skulle kunna käka 4-5 sådana här nu. Men det gäller ju att spara plats till lite andra burger sen som kanske blir större, lite maffigare. Det är där vi är. Det är en snygg bil som kommer här nu. Det är en jävligt fin bil som kommer här. Och den där, åh jävlar. Det var ju fan riktigt jävla fräsch alltså. Nu är vi i Markaryd och vi är vid Torggrillen. Ta igenom luckan. Du kör igenom luckan? Ja. Det här gillar jag. En solblekt kolaburk. Kan man beställa härifrån? Ja. Är det bästa stället? Yeah. Ja. Så det bara. Vad sa du? Så det bara. Ja, vi får se. Ja. Nej, men vad roligt då. Men jag ska ha en enkel hamburgare. Bara en hamburgare liksom. En 90 grammare. Inga pommes, ingenting. Bara en hamburgare. Det kan få bli det till dig. Nej! Nej, okej. Okay. Tack så jättemycket. Stort tack. Ja, men då jag sätter mig här och käkar då. Ja, om ni stannar i Markaryd, då ska ni käka här. Den här kan vi jämföra med den förra grillen vi var på i Nyköping, va? Mm. Den är fin! Den är riktigt fin. Det är min sjunde burgare. Nej. Åttonde. Sjunde, femte, sjätte, sjunde, detta sjunde. Ny tomat. Isbärssallad, brödlök, den här klassiska hamburgdressingen, sesamfrönbrödet, en frysbuck och lite grillkrydda. Alltså det är roligt, det är fan gott alltså. Nej, jag har skämtat alltså. Det är faktiskt så här, det är någonting bara med det. Det är typ dressingen tror jag. Ja, skeppbojare era jävlar. Nu åker vi vidare, var ska vi nu? Helsingborg va? Det är Helsingborg. Eller hur fan var det? Ni var, eller hur hittade ni mitt? Nej, vi skulle tanka. Ja, ni skulle tanka och så satt mitt kort i där. Ja. Alltså vad fan. Alltså vad är oddsen alltså? Nej, det är helt sjukt. Alltså jag har förtur i livet ibland alltså. Det är... Nej, jävla legendar alltså. Men vad fan, när åker ni ungefär då? Ja, jag åker på en gång. Ni åker på en gång alltså. Fy fan vad schysst alltså. Fy fan vad schysst. Nej hörni, stort jävla tack hörni. Vi ses snart då.
Ja, men det gör vi. Grymt. Tjena. Nej, alltså my god. Okej. Nu ska jag berätta vad som har hänt här. Vi stannade i Markaryd förut. Jag käkade hamburgaren, så tankade jag typ en minut efter det. Glömde mitt bankkort kvar i alltså tankautomatsgrejen liksom. Sen kom det några och skulle tanka efter oss då tydligen. Och där satte ett kort där, så drog de ut och såg att det var mitt kort. Stod i mitt namn på det. Så de skickade mig på Instagram nu och bara: tja, du glömde ditt kort där. Nu har jag dealat till med att de ska komma hit och lämna kortet. Vi är Helsingborg nu, by the way. Så det är ju, alltså, ja, det är, folk är för snälla alltså. Alltså de hade ju lika gärna bara kunnat tagit det och köpt massa skit liksom. Det kanske de har gjort, jag vet inte. Men hur som helst, vi är vid Helsingburger. Det är ett roligt namn. Så nu ska vi in och köpa en burgare. Har du beställt eller? Nej, jag funderar på en chiliburgare. Var är vi någonstans? Var vi är? Ja. Helsingborg. Och hur säger man hamburgare när man står där? Hamburgare. Ja. Jag har en vän som bor här i Skåne, han säger hamburgare. Hamburgare, ja. Men det är lite dialekt. Ja, det är lite dialekt. Han bor i Vellinge. Ja, exakt. Det ligger i Malmö ju. Jag har hört att den bredaste skånskan är i Trelleborg. Stämmer det? Det stämmer nog. Det gör det, va? Ja. Du, det är nästan så att det är ett annat språk. Men du, jag måste bara låta dig. Okej. Detta är mitt företag. Ja. Okej, jag har precis öppnat upp det. Okej. Och vi har inte lanserat dessa produkter än. Nej. Men jag tänkte låta dig, eftersom du gillar snus så mycket. Så ja, men absolut. Så tänkte jag låta dig prova. Okej. Oj, förlåt. Vad är det för smak på den här då? Det är koffeinsnus. Jaha, okej. Det är ingen nikotin eller så? Nej. Kosttillskott. Det är kosttillskott, okej. Med vitaminer. Ja, men då tar vi lite vitaminer och koffein. Ja. Ja, men tack som fan. Ingen fara. Här kommer min Targa S liksom. En Targa. Vilken jävla god bil. Du, den här är så... Fy fan vilken fin bil. Nice, va? Den är riktigt jävla nice. Är det Polan i den andra Porschen eller? Ja, kusinen. Kusinen? Vilka bra. Fan vad nice. Tja. Ja, jävla vad trevligt. Fan, här glömmer man nice. Var det bra hamburgare då? Jag väntar på den. Det är... Jag beställer, har du käkat det? Ja. Chiliburgare. Det är på uppsikt här. Ja, i Chiliburgaren bra? Ja, det är det. Det är alltid tag. Okej, all right. Men det var den jag tog, va? Ja, det var den. Ja. Här ser vi en väldigt fin yta. Den är väldigt karamelliserad. Solen ligger på så här fint. Hatten är på en i kanten. Fy fan, vad stiger den här? Den här är mer rejäl. De andra cheeseburgarna käkar och så vidare. Men är det början nummer 8? Det är det. Jag tror det var Om jag kommit så här långt in i videon, kommentera fortfarande, tror jag kommer klara det. 24 börjar. Hur många chili behöver jag då? Matte? 8. Nej, 12. 16. 14. Nej, vänta, hur många har du ätit? 8. Mer än här? 16. Ja. Förlåt. Ja, det är hur det är det, va? Fan vad mycket till det är alltså. Det är lugnt, okej. Ja, det händer grejer, det är Porsche, det är kort och det är... Alltså, legendar! Nej, men alltså, det här är helt sinnessjukt alltså. Det här är helt sinnessjukt. Alltså, tack som fan. Alltså, vad är oddsen? Här har vi mitt jävla kort. Nej, men det är helt sinnessjukt. För det var så här, det var en bensinmack mitt ute ingenstans. Där bor jag. Och där, nej men eller, mitt ute, ja. Ni förstår. Nej, hörni, tack som fan verkligen. Det är... Öppna min bagagelucka, ska vi ge lite gåvor här. Men jag swishar jättegärna också en summa. Anton ringer mig. Ja. Och bara, du har glömt ditt kort på bensinmack. Jag var aldrig i livet. Och så bara kolla på plånboken och säger det är tomt. Jag bara, jag har glömt mitt kort på bensinmack. Det är helt sinnessjukt. Ja, vi skrev till alla möjliga. Ja, exakt. Ja. Det här är grymt. Grymt. Jag har ditt nummer så jag slänger iväg en swish också. Jag gör det. Som tack alltså, verkligen. Jag vet inte vad jag gjort annars. Annars behöver jag spärra och vänta på nytt kort. Och du vet, vänta på värsta processen. Och det är bara jobbigt liksom. Spelar ni in? Ja. Jag vill bara säga en sak alltså, till dig då. Ja. Jag har en vän, han gör kepsar, han gör märkes kepsar. Jag suger på ett podden. Ja, han kommer hit och vill ge dig en kepsar. Han kommer nu, alltså, han kommer 2 minuter om det är okej. Ja, men vi kan vänta. Vi kan vänta två minuter. Tack så jättemycket. Ja, det är jag ska bara ringa. Du, det är väldigt mycket som har hänt här utanför Helsingborg just nu, om jag ska vara helt ärlig. Jag bor i Helsingborg. Vad fan händer? Ja, folk kokar ut huvudet och grejer. Nu kommer någon jävel här. Ja, det är det. Börjar de i alla fall jävligt god. Vad bra sting igen. Vad fan är det som händer? Vill du, ska vi filma? Låt han lägga ut det på YouTube. Jo, du bro. Tjena, Samuel. Vad har vi här då? Det är mitt egna kepsmarker.
Fan vad nice. Jag skapar mitt egna... Är den du har på dig nu eller? Ja, nej, den här är kommande. Det är kommande? Det är kommande. Ja men nice. Jävligt nice. Jag vet inte om du använder keps. Jag använder keps, jag bor i keps för fan. Jag sover nästan. Eller hatten. Ja nu kör jag hatten alltså. Men det är för att jag käkar hamburgare. Du, tack som fan. Jag vill inte vara otrevlig men jag har jävligt bråttom. Jag ska käka hamburgare. Som vanligt. Ja, som vanligt. Exakt, som vanligt. Det är så bra. Hörrni, så bra. Kul att se er alla. Ha det bäst. Detsamma. Tjena, tjena. Nu ska vi fan till Vellinge. Till... Vi måste... Nu är det fan hoppa in bara. Hej Adrian. Tjena. Du, så här ligger det till. Det är lite problem här nu. Jag håller på med min hamburgare-grej här, du vet. Filmen är en börja timmen. Ja, just det, just det. Ja, exakt. Det går, ja, men det går bra. Men nu är problemet här att jag ligger efter i schemat. Det vill jag väl säga till er också som kollar på videon här. Ah, vi ligger efter i schemat för att jag glömde mitt bankkort på en bensinmack i Markaryd. Så jag började stå och vänta på det tag nu i Helsingborg här på ett hamburgahak. Ah. Så lite på grund av det så hamnar vi efter i schemat här. För att kompensera här nu då, för att jag ligger efter i schemat. För egentligen måste jag käka nästa burgare om 5 minuter. Och vi är inte framme hos dig för oss om typ en halvtimme, 40 minuter. Så jag kommer käka två hamburgare när jag är hos dig. Okay. Det får bara bli så nu. Annars kommer vi behöva signa ut den här challenge nu. Jag signar fan inte ut nu på 8 stycken. Vi ska fortsätta. Det får vara okej. Tack. Ja, så ja. Min fråga till dig är så här. Vi ska ändå dra till dig liksom och så där. Vill du göra 2 hamburgare som står redo när jag kommer till dig? Ja, men jag vill lösa det. Men ja, jag fixar det. Jag har en liten idé faktiskt, men då får jag köra till ICA nu och fixa det direkt va, gissar jag. Ja, exakt. Alltså de måste vara klara om 30-40 min max senast. Ja, jag lägger benen på ryggen med detsamma. Ja, men det gör det. På med benen på ryggen och bara springer iväg. Ja, vi löser det. Det är bra. Det är bra. Vi ses snart då. Det gör vi. Tjena. Ring plong. Vi ligger lite efter schemat. Om vi ska vara ärliga med varandra. Och det är... Så är det. Och jag vill bara återigen säga stort tack till personerna som hittade mitt bankkort här på bensinmacken. Det finns väldigt snälla människor här i världen ska jag säga. Men hur som helst, nu är vi på väg till Vellinge. Hem till Adrian och ska käka 2 hamburgare. Så vi ses när vi är där. Tjabba, tjena, hallå. Adrian här från Skåne. Och idag har jag fått äran att faktiskt bjuda Samuel Wetfå på 2 burgare. Så den första burgaren jag kommer göra, som han kommer att få när han anländer, kommer vara lite speciell. Så vi drar och handlar nu, så ska jag visa er sen vad vi kommer att göra för något. Let's go! Så där ja, då har vi handlat färdigt och jag förstår om det är mycket frågetecken just nu vad jag har köpt här. Men vet du vad? Vi åker hem så ska jag förklara mer. Let's go! All right, kära tittare, då är vi äntligen hemma igen. Kocklinnet är på och nu ska jag gå igenom min gameplan lite snabbt här. Så grejen är så här, Samuel har gått på en diet nu väldigt länge, en form av keto-diet där man ska äta väldigt lågt med kolhydrater. Så den första början kommer vara kanske en av de mest kolhydratsnåla bröderna i typ hela världen. Så vi kommer göra brödet på ägg och på ost. Så det är typ hela grejen med det. Och sen, den andra början, den kommer också vara lite rolig. För att under åren har ju Samuel lärt sig lite vad som är bra, vad som är dåligt när man gör en borgare. Så jag har tagit fram här typ de grejerna som enligt honom är förbjudet. Vilket är max friskobröd, green garlicen, vad vi mer för någonting. Vi har... ska vi se, tomaten, gurkan, sådana grejer som han absolut inte skulle ha på sin boja. Så jag hoppas ni kommer tycka om de här 2 burgersen, så ser jag som händer. Nu ska jag förbereda brödet. Tjena, tjena. Jag måste bara poängtera också att jag är absolut ingen duktig kock. Jag är inte duktig på att laga mat överhuvudtaget. Jag tänker bara att Samuel måste typ ha ätit samma grej på alla de här restaurangerna. Så nu ska han få sig en riktig smakbrytare. Alright, guys, folk. Vi är fucking framme. Nu är vi i Vellinge. Tjena, kingen. Tjena. Jag är live. Ja, tjena, Ivan. Tjena, tjena. Ja. Så ligger till. Vi har jävligt bråttom att käka. Det luktar typ bacon härifrån. Nej. Han har inte ens smashat. Håll käften. Jag kommer. Han har inte ens smashat hamburgarna. Jaha, vad händer här då? Tjena. Tjena, tjena. Okej. Okay. Jag smashar den. Alright. Okej, vad är det som händer här då? Kolla bakom mig. Vad är det för något? Jag ska klara alldeles strax. Det var ju fan bort. Det luktar ju gott. Det här är ju för fan halloumi va? Det är muffins. Ja. Muffins? Jag ska klara alldeles strax. Eller, ja. Jag måste ha ena hamburgaren klar och in i min gagge inom 5 minuter. Inom 5 minuter. Ja, inom 5 minuter. 5 fucking minuter. Ingen senap, ingen ketchup. Mannen! Ingen dricka på 5 minuter. Berätta nu Adrian, vad du håller på med?
Okej, carnivore, så här som du går ju på lite av en köttighet nu. Ja, ja, ja. Så du äter väldigt lite carbs. Ja. Så jag tänkte jag måste ju göra en typ ketoboja. Men då hittade jag carnivoreboja. Så du vet, en vanlig ketoboja där, det har bara varit en köttbok egentligen. Men nu kör vi liksom att vi gör eget bröd utan några carbs. Så då har jag gjort det där brödet. Det där är mitt hamburgerbröd. Det är ditt hamburgerbröd. Men det är den pucken, hur fan ska det gå? Det kommer hänga utanför. Det löser jag sa men, till dig. Men vad är det som ligger där då? Det där är den andra bojan som jag ska bjuda på. Okej. Okay. Här har du. Ja, vi sitter och kollar där. Här har du. Men jag har den tallriken. Den är här. Den är här, tallriken. Vad är det som händer? Ska du bara lägga den där? Oh my god. Kom igen nu, King. Alltså vänta lite nu, kan vi bara pausa här? Det står en Weber Genesis där ute. Och du fucking steker. Alltså så där. Jag bara lägger kola. Så där. Lite mer fett, lite fort, fort, lite det? Avocado här. Så. En minut, 30 sekunder. Senapen, senapen, senapen. Okej, okay, det är sista. Ingen senap, ingen ketchup på 5 minuter. Och sen har vi lite bacon, vi tar. Men det där senapen kommer ju paja allt. Varför lade du på senap för? Det ska vara senap på en. Ja, lite bacon där. Vi tar bort lite senap. Vi kör lite extra. Det var jävligt mycket jobb du sa. Det blev jävligt. Och där har vi den. Och där Samuel har du. Okej, fiolmusik. Carnivore burger. Men alltså vänta lite, vad är den här pucken gjord på då? Eller det här brödet? Okej, så brödet är, har 1 gram carb i sig. Det är alltså gjort på ägg och mozzarella, visst? Vi har mozzarella. Så det är typ ett muffins. Sen har du vanlig högrättskött och sen mer chiliost. Lite avokado, lite gurka, lite stekt gul lök och lite Johnnys sötstarka. Jag undrar genuint, är den god? Nej. Jo. Är den det? Men jag skulle ha skippat Johnny. Berätt. Ja. Du sa, det var du som sa. Och det var du som... Jag tog bort det som var så mycket. Det mesta ligger ju fan på tallriken. Bra jobb. Tack, tack så fan. Tack så fan. Har du en fet kniv? En... Nej men fan, ska du servera? Ja, schysst. Har du en fet kniv? Ta den här. Och så går du ut. Ut. Alltså, du ska gå ut. Du ska se... Du skulle sätta mig. Nej, helt ärligt. Du måste göra det på sån här flaska. Du ser det här strecket här. Och sen skjut ditåt, okej. Och... Säg något. Och välkomna till Skånes landsrike. Fick du ögat lite där? Fan försvann, den flög så in i helvete. Vi hittar den senare. All right, right, har vi nästa boja då, som jag sa innan att den här bojan kommer gå emot lite Samuels principer av vad du har lärt dig om året som är en bra boja. Ja, men idag är det skitsamma. Så vi har maxbröd. Vi har green garlic dressing. Alltså du gör en 2016 burger ja, typ nu. Vi har gurka, tomat, det där är ingen sallad, glömde jag. Men gör det för jävla spara eller? Ja, så det är lite prank. Alltså, men så här, hur gör man liksom en boja som Samuel så här? Det här skulle jag aldrig göra. Ja, det, så här ska ja, man. Ja, exakt. Ja, men det har du. Så vi tar lite kött. Är det bland färs också då? Det är tyvärr ser inte det. Han får fint kött. Kolla på det här. Riktig riven hemmaost. Och så gör vi så här en klick i mitten bara. Tomat. Gurka. Jag tror jag fick med allt det. Senapen är för fin. Då har vi en pappaboja kan man kalla den typ. Som inte slår vid grillen. Sen skulle ju då Gordon Ramsay gjort. Det är då. Kuttat upp den här. Sant, ja. Ganska svårt, vet ni, det här brödet här. Nej, men det vi kan se här då, det är lager efter lager. Och vi får ju den här effekten här. Oj, förlåt. Det är, som du ser här, Adrian. Ja. Det är mer grönsaker än protein. Exakt. Ja. Ja. Det är någonting som för mig bara inte går upp i min skalle riktigt. Och då har jag ju lyckats. För det var ju det som var tanken ja, med den här bojan. Ja, absolut. Ja, men vi hugger väl i den här lackan. Ett tryffel. Nej. Det, dock, jag tänkte köpa tryffel, men alltså det hade varit för elakt. Hade inte varit hemma. Det är Max Green and Garlic. Mm. Och så är det fett lager och ketchup bara rakt i mitten av. Någonting som för oss i alla fall under de här åren är förbjudet. Ja, så har Max frisk och bröd helt ovärmt, helt ostekt, ugnat. Bara, ja, bara torrt och gott. Det här var inget bra. Nej, tack! Tack som fan! Det här var inte gott någonstans.
Det är brödet. Hur fan säljs det här brödet? Jag vet inte. Nej men säg. Du kliver in och det finns garant brioche. Det finns här. Det finns andra, det finns potatisbans. Vem köper, förlåt Max, men alltså vem köper ett bröd? Jag ska inte outa min fassa nu, men detta är exakt när han har gjort sin burgare hemma. Alltså ja. Osten är ju, det är ju riven prestige. Ja, men det här är ju så här typiskt farsa burgare hemma. Visst är det det? Nu jävlar jag mat. Om de inte är liksom så här grillfassa liksom. Mm. Men det är så här, gillar man det så fine, men jag förstår inte hur man kan gilla det. Och det är min åsikt. Och vad du tycker och tänker, det är en helt annan femma. Men det skiter jag på det sen typ. Är jag på, nu har jag käkat 10 bara. Ja, det ja, 10 hamburgare säkert nu. Så här är det till. Vi ska då till Trelleborg. Ja. Det är typ en kvart här från det här. Ja. Ja. Det går fort. De har öppnat ett Mr. York där. Där var vi och käkade i Kalmar för typ en månad sedan, en och en halv. Riktigt bra. Så de öppnade den i Trelleborg. Så jag tänkte testa den. Och nu är jag i fatt mina burgare. Nu var det så här, 2 stycken här. Det får bli så. Det är där vi är. Men nu och framöver, det fucking gasar vi. Så jag måste vara vid Mr. York och käka ett början innan 23.00. Klockan är 22.12 nu. Så vi fucking drar. Let's roll. All right, gott folk, så här ligger till. Jag har kollat helt fel. Mr. York har redan stängt, tyvärr. Och jag tänker så här nu. Vi är i Skåne, vi är jävligt nära Danmark. Vi ska åka till fucking Danmark nu. Så jag har hittat 2 ställen som är öppet nu. I Köpenhamn. Så nu ska vi då till stället som heter Louis Burger, typ. Något sådär lätt, det jag vet inte. Om 39 minuter, då är vi framme. Så vi åker nu ifrån Vällinge här. Så det är bara gas hela vägen dit. Jag tror vi har 10 burgare i Kaggenö, va? Där, va? 10. Ja. Ja, och för er som undrar hur jag mår, mättnadskänsla. Vi kan väl lägga in någon så här 1-10 skala. Alltså det är... Alltså du vet såhär, jag är liksom varken mätt eller hungrig. Jag är ingenting. Och jag börjar bli lite orolig här nu, för du vet, jag har inte gått på toa. Jag har bara pissat liksom. That's it. Ingen nummer 2. Och det är bara, vad är allt det liksom? Det ligger 10 grejer i. Det är jävligt sjukt. Och mer ska det bli, så är det. Vi har inte ens kommit halvvägs. Tänk så. Ja, vi sinnes när man tänker så faktiskt. Men så där är vi helt enkelt. Så nu drar vi till Danmark och fucking käkar mot Köpenhamn. Let's go! Tjena. Jaha, ja. Nu är vi här. Ska vi se här, då ska vi trycka in kortet här. 720 spänn! På min tid kostar det 500. 400 spänn kanske till mig. Nej, de har höjt som fan. På min tid. Så är det precis. Åh fy fan, kingen. Vi vill ha ett kvitto på det här. Här ska vi fan reklamera sen. Så flyger vi härifrån. Skepp av era stekhäls lovers. Hejdå! Fuck. Vad fan är det som händer? Danmark, vad fan håller ni på med? De smäller raketer mitt i Copenhagen här. Vad fan, det är en lördagkväll liksom. Får man smälla raketer så här bara? What the fuck? Mina damer och mina herrar. Vi är i fucking Copenhagen. Vi är i Danmark. Och nu ska vi in och käka på Louis Burger. Jag gick här och bara, vad fan är det liksom? Så bara, hur stort och blått som helst, jag fan missar med det, men där är det. Alltså, det är en lördagkväll nu, festligt som fan. Folk ute och krakar, stakar, det är folk ute och har roligt liksom. Men vi har ett uppdrag som vi måste fortsätta jaga efter och slutföra helt enkelt. Så vi kliver in här och kollar vad de har att erbjuda då. Frågan är, det här är ju 65 danska. Danskan är ju... Den är ganska hög. Är det bra mat här? Är det gott? This is good. It's good. Yeah. Jag sätter mig väl här och väntar på min burger då helt enkelt. Det blir ju bra som helst. Ska vi försöka intervjua någon danskar också. Hello Denmark. Hello. A question. It's my first time here in Denmark. Okay. Yeah. Are you from? You from here? No, we are from Spain. Spain? From Vietnam. Oh, Vietnam. Oh, okay. All right. Okay. So we can't help you. You're going out? Yeah, yes, to some pubs. Is this like the street you want to go to if you were going out? No, I would say so, because if you want to go on the street, there is like a center down there. Uh-huh. So that would be more crowded than here. Okay. Because here is literally nothing else. You can see right now. Yeah, it's pretty. But down there, I guess. But what are you guys doing here? Yeah, well, I mean, there is also pubs here, but maybe if you want to, if it's one night, you should go maybe to another party. I want party. Yeah, but what kind of party? Techno? Maybe. Then you should go to meat packing. There is a place called Bagen. Bagen? Yeah, and it's more hard techno. Okay.
It's okay. Cheap also. Maybe you should like check other places, but that's our best place. Ah, okay. All right, great. All right. Also, Reffen. You should go to Reffen. Okay, Reffen. Okay. Note that down. It's really good place. Okay, great. Thank you. Guys. Thank you. Bye. Även jag. Först tänkte jag fråga dem om bra burgarställen. Sen tänkte jag att nej, men jag såg att de är på vift och ska kraka ikväll. Så jag frågade om en bra krakställe. Jag ska inte se ut ikväll. Så det är så här. Det är roligt, hörni. Det är jävligt roligt. Hur som helst, nu ska vi in på Dunkin' Donuts och käka lite munkar. Det kommer här. Välkommen till New York City. Det här är brandbilar, det är polisbilar, stup i kvarten, varandra. Men hur som helst, vi är utanför en Dunkin' Donuts. Det är... en till mig, en till Oscar. Ja, hörni, jag är taggad på den här jäveln. Nu är vi helt plötsligt här då. Och nu ska vi unboxa What's in the box with Joppe. Han tar inte här. Joppe är jävla och fiskar. Men... nu, ja du, den här var ju, såg ändå ajt ut, eller? Måste jag ändå säga. Ja. Det här såg lite tjabba, men skitsamma. Good shit. Ja, ja. Ja, men nu ska vi kolla vad Danmark har för då. Det där kommer inte göra mig starkare, så vi skiter det. Det där kommer inte heller göra någonting. Nu är det bara kött, ost och lite pickles. Brödet är typ karamelliserat. Alltså, jättebra bröd. Alltså jättebra, det smakar typ godis. Jag gillar godis. Det är det också, vet jag. Det här bra, vet jag, har någon låt. Man hör liksom nattklubbarna bara kör. Det är vibe här. Det är som, alltså det här är typ, man får jämföra med Sverige. Det är typ som att ni sitter någonstans på söder. Folk cyklar här och är glada och bara festar och passerar folk för att liksom ska ut nu och med sina gäng liksom. Här kommer någon på en cykel och sitter i en låda liksom. Det är jag blir glad att bara sitta här. Inte smashat. Men det är rätt. Det var typ okej ändå alltså. Det var rätt tjocka puckar, men det är typ fine. Osten var nice, men brödet räddade upp det jävligt mycket. Det kommer märka sen. Förvånansvärt bättre. Alltså bra. Man får inte säga. Då, nu på 11 börjar va? Bra. Och fler ska bli. Skäpp på. It's also the left, and you go to another part of the city where they have a lot of. He's dancing with his Birkenstock. Yeah. Birkenstocken. Birkenstocken. A lot of burger, please. That way. That way. And to the left. This way. That way into the left. Yeah. Go that way until you hit something called search now on your phone called Jagdvej. Yeah. Hunters Road. Hunters Road, then to the left, and then you get to Flexbow. På dansk kedder det. Just like a nedervejen og til venstre. Okay, all right. There's a lot of open places there. Try and say nedervejen og til venstre. What? Nedervejen. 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 Nedervejen og til venstre. Nedervejen og til venstre. It means down the road and then to the left. Down the road to the left. All right, to left. Nedervejen og til venstre. Okay. Well, guys, have a good night. Yeah, have a good night. Nice to meet you. Nice to meet you. Louis var... nej, men det var bra, så helt ärligt. Det smakar ju liksom helt annat än en svensk burgare. Alltså verkligen. Då har man liksom åkt över en bro bara. Men det var bra. Så nu ska vi försöka hitta ett... jag har ett annat ställe som är öppet som heter... vad fan heter det? Slice tror jag. Jag tror det heter Slice. Vi snackade med de där danska jävlarna precis och de sa att det var bra. Så vi drar lite och kollar helt enkelt om det ens är öppet. Här kan vi se väldigt tydligt att här har vi en tupp. Hur ser man det då? Nej, men det är på... delvis kan man se lite här. Ibland på de här rackarna. Gummigrejerna där. Men sen delvis på den här. Bakfjädern, stjärten liksom. Där ser man. Den är större liksom och mer robust och rejäl. Nu ska vi gå in på Burger Palace. Det har funnits sedan 1980 vad jag kan säga. Nu börjar klockan för mycket och vi har åkt jävligt mycket bil idag. Och jag har käkat jävligt mycket burgare och kalorier. Men det här stoppar inte mig någonstans. Jag är ju fan född för det. Jag är född för att äta fucking burgers. Jag lever för det. Så nu kliver vi in här. Vi är glada. Hi. I'll go for the Palace Burger. Single one. Just a burger and one drink. Do you need knife and fork? No. You eat burger with your hands. Yeah, that's good. Enjoy. Thank you very much. Okej. Okay. Nu vill han börja muta mig. Han sa att jag ska säga att det här är det bästa
stället i Copenhagen så skulle jag få någonting sånt. Vad fan, tror man kan möta mig sådär? Det kommer inte ske. Vi börjar med att plocka bort kaninmaten. Den där början var ju gigantisk. Nej, nu kör vi bara. Nu ska jag sluta gnälla. Nu fucking flyger vi. Kolla vad skyltar de har där uppe. Jag tror att de är topp 1 på en sån här 100-lista och grej. Så här flera år i rad. Det där måste ju vara fejk, eller hur? Du skriver ut dig själva. Ja, men det här är så här. Ett ställe som är uppe till 05. För att alla fulla som kommer hit och fyller käka. Ni ser ju början så här. Det här är inget det är inget bapp liksom. Man vet att det är lite så halvlökigt när de säljer Ben & Jerry's. Alltså i disken. Alltså det är så här. Då kan det inte vara bra mat. Men tydligen så är det topp 1. Ja, nej, den här var en rejäl jävla burgare. Ät den här. Du har kommit halvvägs. Känns väl på med 2 dagar. Det är ingen ost på den början. Best burger in Copenhagen. I see all the signs. Top. Number one. Is that the signs are they real? Yeah. Just eat. But top one in like what? Every restaurant in Denmark. No. I swear, no way. I swear, number one. No way. That is fake, right? No. It is real. You mean it's bad or what? No, it's good, but like, is this really like the best restaurant in Denmark? Yeah. Den här skylten här är ju så jävla fake. Det är inte så att det är det bästa hamburgaken här, utan det är den bästa restaurangen i Danmark. Inte i Köpenhamn, i Danmark. Jag är fucking hungrig, jag vill käka mer. Vi har käkat 2 ställen nu här i Danmark. Jag funderar på om man typ börjar bli klar. I Danmark. Ska man lämna Danmark nu? Eller ska man gå vidare? Jag vet inte riktigt. Vad tycker Bamster? Det här var det sista stället som var öppet i Danmark. Allting stänger ju. Ja, det är det. Det är jävligt konstigt för det är lördag liksom. Och det är... Folk är ute och partajar. Men det är bara såhär... Ja, jag vet inte. Man vill inte dra till en max i Danmark liksom. Det är... Eller... Det kan väl lika något i Sverige eller? Men vad fan. Det var väl kul att vara här och glida runt lite. Checka läget och snacka lite danska och engelska allt möjligt. Så nu åker väl vi tillbaka till Sweden. Ja, nu är vi i Sverige faktiskt. Vi är utanför en cirkel K. Vi lämnade i Danmark för att slippa om det. Men nu står ju danska på Circle K här. De åkte över från Danmark till Sverige för att köpa cig, säger de. För att det är halva priser där. Jag vet inte fan om det stämmer. Men hur som helst, vi är utanför en Circle K. En 24-7, 24-7. Så vi ska kolla ifall King kan lösa lite burgers. Häng med. I hatten. Där har du en famnel. Ta en gasso på den. Ta en TikTok tänkte jag säga, men ta en bild. Vad är det som går på min nacke? Ja. Vänta. Så. Ta en bild här. Vi hade ju kunnat käka Burger King, men... Ja, Burger King är på fucking mesar. Vi käkar Circle K. Det är grejer. Alltså, den där är säkert stängd, det är det. Vet du ifall Burger King är öppet? Är BK öppet där? Är BK öppet där bredvid? Nej. Ja, men då så. Alltså, vad annat är öppet nu där man kan käka en burgare? Det är typ ingenting, eller hur? Max. Lockout. Vi borde typ stanna på vägen där. Ja, det gör vi. Men du löser något nu, va? Ja. Okej. Okay. King, alltså. Fan, vad legendar. Det var så här tvekmackor för han kunde lösa en burgare. Jag vet om vi har någonting kvar. Väl, jag löser någonting. Legendar, alltså. Legendar. Vad har du byggt för jävla? Jag har en redig stor. Nej men alltså, vad fan? Nej! Vad har du gjort? Den är enorm! Det är en hemmagjord Big Mac. Ja, alltså det här är ju 2 burgare. Ja, det kan du. Okej, kan du få bestämma? För mig är det 2 burgare. Folk kommer hit och säger att nej, det är bara en. Men om du säger att det är 2, då är det 2. Det är 2 igen. Det är 2. Ja. Det är 2 igen. Ja, men då... Den bjuder jag på. Du bjuder på den? Jag bjuder på den. Så det vi då äter här är 2 hamburgare åt folk. Gör man så här, om man inte ser den här. Då är det ju en hamburgare och så gör man så.
då är det till där, men den saknar bara ett lock, förstår jag menar. Så det är ju basically två. Du, men du har gjort ett hemmabygge här alltså. Hemmabygge, ja. Hur fan ska jag äta den här? Har du lite servetter och ducka på? Eller jag har papper här kanske. Då, vi får se vad han går för då. Fan, inte illa alltså. Var det inte? Nej. Det är bara behöversås. Va? Behöversås, dressing. Det är en sån sour cream and bacon sås. Ja, riktigt bra faktiskt. Mm. Circle K-burgare, jag trodde fan inte det var bra. Men det här är inte en vanlig Circle K-burgare kanske. Nej, det är inte en vanlig. Men hur ser en vanlig ut då? En vanlig ser ut ungefär nästan utan röd rödlök. Den picklade rödlöken. Mm. Och sen så är det typ, vad ska jag säga, chimichurri rostad lök. Ja. Sen har du ju olika, det finns någon som är barbecue och sen lite olika. Ja just det, ja schysst. Fy fan du, jag måste köpa en vatten någonting alltså. Ja, yeah. Vad vill du ha för vatten? Vanlig vatten eller? Ja alltså jag bara kallt vatten lite, jag är bara törstig. Det kan vara kranvatten i en mugg alltså, det spelar ingen roll. Nu väljer. Var den bra eller? Ja, den var fan bra. Alltså jag kappar inte. Den var mycket bättre än vad jag förväntade mig. Varför filmar ni just i Malmö? Det är en bra fråga. Det är en jävla fråga. Så sjukt. Är ni också hungrig eller? Nej, vi ska inte äta någon bamsekorv. Det ska bli chips. Chips? Ja. Det fan går. Vet du då? Ha? Vet du då? Nej, filmat dem. Ja, är det bästa Circle K'n här? Nej, det är det fattigaste. Du är skön, du måste vara med på kameran. Du ändå film med cash, det är YouTube och sånt. Ändå film. Vad sa du? Du har fylld med cash du. Det här fort med cash på den YouTube. Du får typ så en halv mil i stream. På en sån YouTube, vad får du? Typ så om du får 1 miljon visningar. Du får typ så 50 lax. 100 kanske? 100 lax. Mm. Och plus du gör sponsorer och sånt. Nej, på 1 miljon. 1 miljon views. Vad sa du? Och plus du gör sponsorer och sånt. Ja, jo, men det är inte varje video. Det är bara ibland liksom. Men, ja. Du tränar fullt du. Jag försöker. Ibland kör jag. Vad är det här? Jag gör en video när vi käkar. Jag ska käka en hamburgare varje timme, så länge jag kan. Gå till Erikas. Ja, de har tyvärr sänkt, så han inte. Jag har käkat 14 burgare nu i alla fall. Många burgare har du ätit? 14? 14 stycken. Jag har varit i Danmark och käkat. Och du kom hit och äta en bamsing? Där var det ändå som var öppet, så... Varför går du till stan, till Mellan? Det finns full. Är det öppet här nu? Ja, Mellan. Kör några bars då. Vadå? Några bars. Jag kan inte göra bars. Du kan. Kom, jag kan filma dig. Kör, jag filmar dig. Spela bars. Filma den bilen, den är gör. Filma den. Den är snygg. Den är jävligt nice. Tävla snabbt. Kom, vi tävla. Har du steget då? Nej, det gick inte. De fick inte. Ska vi racea eller? Alltså, vad fan. Alltså jag kan säga att den här burgaren kändes fan. Nej alltså på riktigt. Nej, det där var fan två burgare. Jag skiter fullständigt i vad folk tycker. Jag har fan käkat. Markoolio! Där ligger till. Jag blir tokig när jag äter för mycket kalorier. Och jag börjar komma dit nu. Jag har gått på diet nu i 1,5 månad. Och inte pelat i mig någonting annat än kött och typ proteingröt. Så jag blir helt tokig. Det var som när man var typ så här. 5-6 år gammal och åt lite för mycket socker. Man sprang runt och bara, var helt tokig. Där är jag nu. Alltså, jag har käkat burgare. Så här ligger det till. Är bilen igång eller? Ja, det är. Vi måste åka nu. Och vi ska till en Max. Som vi fick höra öppet här. Och den ligger Max Lockarp, tror den heter. Alltså, jag tror den här bilen är snabbare. Det är fan Toyota alltså. Du kickar dem, mannen. Ha? 1. Vi kör Sampe. 1. 2. 3, full gas! Den här bilen pippar idag. Det är bra. Det är konungar överallt, det är så jävla kul här. Alla är så jävla glada typ hela tiden. Alla skåningar. Därför jag kommer tillbaka hit hela tiden. Hur som helst, jag kollade på kartor och appen i min telefon och då stod det att det var stängt. Men när man gick in på Google. Då såg det inte vara öppet i typ en kvart till. Det säger om en kvart, eller? Nej, rätt öppet tror jag, vi donken. Ja, okej, ja men nice. Så då, ja, men då knatar vi in på donken, eller ska vi köra en Drive King Kong? Ja, vi kör en Drive King Kong, vi köper en cheese eller så här. Och sen så, grejen är att hela det andra inget, alltså Adrian och de där liksom, de är ju...
Åh oh, jävlar, de är ju festar på Strandbaden heter det här nere i Skåne. En klubb som är öppet liksom. Så de är där och fest som fan. De säger att vi ska komma här, eller vi har lovat att hämta dem. Och det stället stänger om en kvart. Så vi måste ju då hämta dem där nu. Så det får vi ta och göra va. Så det får bli en takeaway in the car tänker vi göra. Tjena, två cheeseburgare. Nej, vad har jag lagt min plånbok nu? Vad den är. When I think about life, I think about King, sometimes Kong. Wait. When I think about life, I think about King, sometimes Kong. My goal somewhere is to become a king. Maybe one day, yes, one day, become a King Kong. The problem here is I'm eating too much burgers. Isn't that part of being a King Kong? Yeah. The funny thing is, yeah. It is, but maybe not 24, you know what I'm saying? Or, you feel me? You hear me? I see you. Yeah, you see me and you hear me, and that's the problem, guys. But the thing is now, the funny thing in this situation here is, if you train maybe some biceps or triceps, biceps and triceps, and you eat the burgers will land in your biceps and your triceps. So you will build on yourself as well, not like, yeah, bodybuilding and you will become big as a King Kong. Yeah, you are what you eat, as we say in Sweden, du är vad du äter. So my advice to you guys is to use if you want to eat that fucking burger, eat that fucking burger. If someone tells you to not eat that burger, you make the fuck your finger to them. And if they start to scream at you, tack så mycket, then you just scream back and say fuck you again. Hur som helst, nu ska vi äta de här cheeseburgarna. Nu börjar det börjar fan bli lite äckligt nu, ska vi helt ärligt säga till. Alltså, det är inte gott längre. Alltså det var fan gott längre än vad jag förväntade mig. Det var fan gott i... Det börjar typ såhär 11 typ. Nej men alltså, seriöst. Det är helt sjukt egentligen. Nu ska vi ner till Skanör här och hämta några fulla jävlar. Jag tänker att jag ska sätta Adrian i arbete nu i natt. Han ska ställa sig och grilla tänker jag. En burgare till mig. Fan, har lite mer köttfärs kvar hemma. Alltså den här cheeseburgaren. Alltså, ser du osten? Ser den såhär otroligt plastig ut. Det är bara vatten. Det är den nivån vi är på nu. Jag undrar hur mycket kalorier är det jag ätit. Jag är på 15 nu. Det är det. Ja. Min kväll är på det här. Såja! Skäpp oj på det där jävlar! Nu drar vi! Hej! Jag är i Danmark! Anton! Mm. Anton! Ja. Woo! Ja, det är lite efterfest här hemma. Helvete, fan. Fan, jag tyckte inte. Jag vet inte så vad det är. Du smashade dem innan här, ser jag. Ja, vad för fan. Jag ska bara starta. Och så är det small. Vad fan. Och så kör vi full patte på allting. Och så har vi lite glöd. Så här, Samuel pratar alltid om. Och det ska låta när man lägger burgersen på. Jag säger att de här koningarna, de kommer låta. Det kan jag lova. Så, kutt. Stäng om. Vad gör han? Men ner med foten igen. Så vi förstår vad det är som har hänt liksom. Ta med mig i föräldrars video. Jag är död. Ta med dig här i min fredags. Du gör inte det. Abbe, ta inte med dig här för jag är död. Nej! Nej! Ni gick med! Okej. Okej. Vi har stått här i många år. Hålla, grilla inte ens på! Kolla, det är vin! Mamma, pappa, jag köper på en mikrofon. Cancel! Hallå! Adrian, cancel! Vad fan ska jag göra? Ja. Samuel, är det här bra? Vänta, fan. Är det här bra? Okej. Jag kan säga såhär. Jag är frälla just nu. Vad händer? Nej!
Jag är så! Mamma. Vad sa du? Du kan väl ringa 4:30 på morgonen. Mamma, det hände en olycka, okej? Okay? Vad kostar bordet som vi gör ut? Utomhus? Ja, 1 miljon. Nej! Mamma, du ljuger. Vad kostar bordet? Det vet jag inte. Ja. Mamma, det var ruttet och det gick sönder, okej? Okay? Adrian, han gjorde en backflip upp på det. Du får köpa ett nytt bord. Ja, men mamma, kommer du slå ihjäl mig när du kommer hem? Ja. Åh nej! I love you, hälsa pappa. Kuk, hon kommer döda mig! Nej! Varför hyper du så mycket? Över det där? My guy! Men det är bara, vad fan, vi drar till Big Max om hon köper planka eller vad fan är grejen? Vi bygger bara nytt. Vi har haft det. Vet du vad? Vi har haft det i 10 år, okej? Vet du vad? Och därför så ska vi fresh upp det igen. Ja. Köper nya plankar uppe bara. Målar om det. Okej. Var det någon som såg hur du gick sönder? Nej, visa ingenting. Visa ingenting. Alltså nu kommer vi byter ändå ut allt. Kör nu. Ja, kör nu. Vänta, Adrian. Grejen är så här dock. Alltså du ser de här. Adrian, kör. Akta de här. De här är fucking. Men det är lika rutt med på andra sidan. Adrian, kör. 1, 2, 3. Nej, jag kommer ta sönder. 1, 2, 3. Hoppa på andra sidan. Nej, jag är färdig. Nej, fuck you guys. Nej, kör nu. Okej, okay. Men du ska göra en hamburgare här. Så här ligger till. Oh, det är bara kött här. Jag behöver i alla fall brödbitar och typ en ostskiva kan vara nice. Jag löser det. Jag måste bara kolla här. Ja, men det är där. Exakt där. Du kan inte ta där, du får ta här. Jag ska bara testa hur det känns. Ja, jättekul. Det gäller att slå igenom, man får inte fake. Utan du ska ju tänka att du ska slå golvet liksom. Ja. Det är så du tar sen där. Jag måste igenom alltså. Kör 1, 2, 3. 1, 2. Det kommer göra så fucking ont alltså. Men det är bara 3. Bra. Inte om du tänker att du slår golvet. Golvet! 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 Aj! Nu är det. Aj! Du fick ju ut. Aj! Alltså, 2, 3. Jävla pussis. Så det inte finns. Det är bra. Min föräldrar kommer döda mig. Jag kommer sätta mig här. Och jag kommer äta burgare nummer någonting. Nu har jag fått en hamburgare här av det här fulla gänget. Vet inte riktigt. Vem ligger bakom den här början? Det är typ det är allihopa tror jag. Ja. Tack gänget. Tack. Ja, jag fick ingen sås. Jag fick max friskobröd igen. Jag fick en ost som inte är smält och jag fick en puck. Adrian, hur mycket gram jobbar vi med? Här var det för köttpuck? Ja, vi jobbar med 63 gram per. Mm. Har du saltat och pepprat där så att hur jobbar du där? Nej, det är kött, bröd. Ja, det är allt. Det är ost här. Alltså, den här videon började skitseriöst. Vi gjorde till med en B-roll till hamburgarna i början. Jag la betyg på varje burgare liksom. Vad hände nu? Nu sitter jag här, har ont i min kagga och käkar en svettig jävla burgare med frisk och bra på. Börjar må jävligt dåligt. Det är min 16:e burgare. Jag tuggar på den här tuggan. Vi är uppe i en minut va? Mer. Kan vi få ett motivational speech by that? Gärna på engelska. Jag drog ett förut i bilen. Okay. If you're sitting there home, alone, in front of your computer, don't forget, you're alone and you're a fucking bastard. Vad bra. Nej. Okej, vi provar igen. Prova igen. Ah! When people ask me, what do I do for a living? I answer them, I'm a king, I'm a kong, and I'm playing. Det här var fucking sämst! Vi tänker såhär, I'm eating ice cream right now. Mm. Mm. How about you guys? You eat knäckebröd. Yeah. Nu har jag ätit upp min burgare för. Skepp på i skål. Så här är det. Jag tycker vi fick, alltså, det här skapade ändå ett byggprojekt inför imorgon. Det här skapar ju ett typ av minne också. Ja, det går bra nu kan jag säga. Vi har suttit och ätit på det här genom alla år. Jag hittade en glass i frysen som vi hade köpt förra året. Stopp med ett sjukhus, det var jättekul. Det känns som att jag är på typ såhär santropé. Imorgon, vi drar till Big Max. Hur mår du? Alltså helt ärligt, jag mår bra.
Ja, det är okej. Okay. Men jag börjar bli jävligt trött nu. Det är det. Jag har inte sovit på det 24 timmar någonting nu. Samen, vi har en till boja av vatten. Ja. Men jag kan inte ta den nu alltså. Nej, jag vill inte ha den. Jag har en cheeseburger som jag kan ta istället. Håll käften. Nej. Jag kommer inte äta den. Varsågod. Alltså, någonstans fick jag typ ett sug efter cheeseburger. Sen ligger till, my guy. Alltså, hörni. Jag... Hon är stenhård. Den ser ändå lite ut som på reklambilden. Nej, jag har fan inte. Du vill inte spärsa upp den då? Nej, jag vill inte. Nej, jag vill ha så lite som möjligt på den här. Det här, jag tror fan det här blir min sista burger. Och det är tråkigt nu, eller? Alltså, jag hade kunnat köra mer. Men det var att jag orkar inte. Alltså, så här... trött i kroppen. Jag tror du ska göra 12 bara. Det blir 16 med den här, va? Nej. Det blir... 16 med den du käkade innan. Så det blir 17. Ja, det var det. 17 med den. Hade det där till afton här? Ja. Det hade jag redan kringen. Det får han inte idag. Men, my people. Är det nummer 17 jag ska käka med? Du tror att det är det, va? Mm. Nu äter jag upp den här. Oh, det är jättebra. Det är myggor. Det är ljus ute. Jag har åkt bil i typ 14 timmar. Jag har varit i Danmark, jag har varit i Stockholm och på BAP. Jag har varit i Vipsgrillen i Nyköping. Alltså, du vet. Alltså, det är... Fan. Ja, jag vet inte. Vipsgrillen? Alltså, grejer... Ja, jag har varit uppe sedan 1964. De hade en sån här jukebox i den som man köper Jagger något, du vet. Ah, ja, en sån där. Ja, man fick inte igång den. Ja. Jag har aldrig sett någon tugga en cheeseburger så länge. Släck den igen. Släck hela skiten. Det släcker jag. Ja. Mm. Nej. Ja. Vet du vad jag tappade räkning? Är det 17 stycken jag käkade? 17, det är 20, jag käkade 17 stycken. Men det är bara om vi kan komma överens med varandra om den här Circle K början var två burgare. Vad säger ni? Det var typ som en, alltså tänk er en Big Mac typ. Fast alltså tjocka puckar och stora jävla bröd. Alltså den var liksom typ... Har du på den? Nej, jag hoppas inte. Det är typ så här hög. Jag vill typ klassa den som två burgare. Alltså... Den var jävligt onice. Jag har käkat den och du kommer bajsa sönder mitt toalett i natt. Mm. Det är bara det jag säger. Ja, det är det här jag ser fram emot, King. Räknas det som två burgare? Ja. Fan, har gått lagt det då? Samuel. Mm. Samuel. Mm. Vad ska vi... Det är dags för nästa börja, tror jag. King är jag. Jag har inte varit på tåen. Och en till Adrian grillade din börja innan. Vilken mikro är den? Den var fucking äcklig. Det där brödet från början, det smakar som två hamburgbröd. Alltså det är så mycket bröd. Jag vet du vad? Jag orkar inte. Ska vi sätta oss i bilen och åka till en donken igen? Vi har ingenting kvar hemma. Jag mår illa. Jag har inte sovit på typ 30 timmar. Jag har åkt bil 14 timmar idag och jag har ont. Överallt är jag bara blunda. Ja, 17 stycken eller vad fan det blir. Får bli det. Nej, men alltså ärligt, ska vi upp eller ska vi... Vi måste ju filma någonting liksom. Eller? Vi har inte ens gjort outro typ. Klarar du inte en till? Nej. Och är du nöjd med 17 börjar eller? Mm, nej. Klarar du inte en till? Jo. En till. Ja, sista börjar. Så kommer upp till. Fan. Alltså det är roligt att den är mäktig. Den väger mycket. Har du inte de mindre? Det är sådana här ljus också. Arton blev det. Jag vet inte om jag prenumererar. Nej.